Dels så finns det övergripande på skolan att två föräldrar i varje klass är med i ett, det heter klassombudsträff. Jag har en föräldrastyrelse som har varit väldigt aktiv och försökt hjälpa oss med det mesta. Fortfarande är det väl lite grann som det har varit förr, att man pratar mycket om, kan vi hjälpa till med någon skolresa och behöver vi hjälpa till att köpa in reflexvästar och sådana saker. Fördelen är väl att föräldrarna får veta vad som händer i skolan, att de blir medvetna om vad eleverna gör, att vi vuxna har ett gott samarbete, tror jag gynnar eleverna väldigt mycket. Kommer det föräldrar som visar sig intresserade av vad som händer i skolan, så tror jag ju säkert att man kan utnyttja det positivt. Det är klart att det kan vara jobbigt om en förälder försöker lägga sig och styra för mycket. Vi har ju en profession. Vi ska ju kunna själva yrket då, så att det här att man bestämmer vem som ska jobba eller vilka läromedel och så, tycker inte jag att föräldrastyrelsen ska ha så mycket att säga till om. Man kan ha idéer och man kan ha förslag och sådär, men sista ordet bör ändå ligga hos oss pedagoger. Som lärare kan det kännas lite skrämmande det här att föräldrar kan anmäla för alla möjliga saker, men det är ju också ett sätt att vi får, ja, det kan vara bra att de gör det också, att de visar att vi ställer inte upp på vad som helst.